Ja, då är vi tillbaka inside Degerfors. Idag i Färjestad för att spela hockey. Adde Holmberg, känns bra? Får du det eller? Nej, jag måste missa den. Känns bra? Härligt. Ska vi se, vem fan vi ska ta här? Niklas Klingberg sitter klar här. Ta en lite snabb intervju med Niklas Klingberg här. Hur läget, grabben? Det är bra. Det är bra. Hur känns det? Ah, lite öm sen igår. Inte mina skridskor heller. Ja, det är så alltså. Nej. Men annars... Alltså vi är såna underdogs idag, så när man kollar ert lag. Ja, oh, nej, vad fan, det är ju riktigt bra. Nej, jag vet. Har du varit mycket på is i år? Nej, första gången i år. Det känns bra? Nej, inte alls. Ah, det kommer gå bra det här, Jämbär. Kör vi en... Jämbär. Kör vi en Jide här, hur är läget? Jo, det är bra, jag är lite trött nu. Känns bra? Jo, jag är lite sleten. Redan? Vi har inte början. Jag är lite tidigare. Tidigare har du redan varmt upp. Vad tror du om laget? Är nöjd? Nej, det är inte. Inte? Dålig indelning. Jag tror det blir ojämnt som fan. Men, ja, vi får se hur det blir. Ja, det blir inte. Jag tror det blir riktigt bra det här. Då går vi vidare till El Capitan och Tobias Solberg. Oj, oj, oj. Hur läget? Ja, bra. Du som kan skoging på Fors är bra. Du måste vara van på att stå på skridskor. Ja, det har ju varit ett par timmar i sanden om man säger så. Så det känns bra. Skönt, skönt. Vad tror du om lagen? Känns bra? Känns bra. Värnen ska väl äntligen få en seger med tanke på de lagen han har gjort. Men nu hoppas vi kan motbevisa ändå. Ja, men det är underbart. Då åker vi vidare. Ha det festligt. Ha det fet fett. Alexander Andersson, vilken kille. Oj, oj, oj. Upp i taket. Det går som vanligt. Jättekort. Alexander Andersson, kan du komma hit? Ta lite snabb intervju med Nutter. Hur känns det från Åtorp? Kan åka skridskor? Hyfsad zon i målet. Ja, rakt upp i nättaket. Det blir fet. Ha det fet fett. Går vi vidare här. Avbryter vi lite nu. Tack för mig. Hej.